folk vill säga min Jenkins och det är dags för Sammys musiksyk. Och den här veckan har vi Gubb med Kalle P. Du rullar på. Vill ni vara snälla och rulla in? Tjenare, tjenare. Nasht. Ni är rappare och om man ska definiera er rapstil, kan man säga att det är gangsterrap? Nej, det skulle jag inte vilja kalla det. Det är en ganska hård rapstil mot mycket annat som kommer. Det är det. Lite street, lite... Så som jag förstått så är gangsterrap att man rappar om det hårda livet på gatan och skjuta folk. Du måste ju minst ha suttit inne och ha skjutit någon för att du ska kunna få rappa om det. Gubbe har suttit inne men jag har inte skjutit någon än. Så det är jag som får ta på mig den vägen då. Så. Jag har skakat galler. Vi är inte riktigt där på gangsterrap stadiet än. Men gangsterrap glorifierar du ju grejer i gangsterrap. Okay. Kan man säga va? Men ni kanske berättar om samma sak fast ni glorifierar fast man glorifierar inte det. Då blir det liksom reality rap. Det är lite mer om vardag och bara ibland så råkar den vara lite gangsters vardag. Okej, det låter bra. Vi ska alldeles strax ta och titta på Drulla på. Vill ni berätta lite kort om den? Ja, det är en video vi gjorde för ganska länge sedan fast vi väntade med att släppa den då. Varför? Lite sköna donner i. Nej, den tog en bra stund att göra bara helt enkelt. Liksom. Det gjorde den och tiden var inte rätt. Liksom, så att, vi släppte den för lite tag sedan och ja, vi har gått på ZTV och så lite grann. Så att... Hur är klimatet för svensk rap just nu? Det är många som lyssnar på det. Det är många som vill lyssna. Liksom, och det finns en jäkla massa akter och band och rappare och DJs. Kanske lite för mycket till och med. Så att konkurrensen är stor nu. Grejen den också. Liksom, det är mest ungdomar som lyssnar på det. Och så att en youth får 800 spänn i månaden i sitt jävla studiebidrag eller vad det heter. Då lägger han hellre sina pengar på att köpa Games album och 50s album. Så kanske han bränner ner det svenska och laddar ner det istället. Som är helt förståeligt eftersom... Alla, jag förstår inte varför ni gör det, men jag förstår att ni gör det. Men i och med att det är så dåligt med pengar och så, hur finansierar ni så här videon? För den är väldigt så välproducerad ändå. Nej, det är mycket illicit och mitt skivbolag som jag själv ligger på självklart, Kalle P och Rico One of Noxious här i Göteborg. Vi gör ju allt själva i stort sett. Liksom. Det är alltså finansierat från egna pengar? Ja, det är så. Så att vi öppnar för alla förslag. Majors, ring. Låter bra. En sista fråga innan vi tittar på videon. Jag ser att ni har varsin så här röv som vibrerar till musiken med er. Yes. Vad är det? Varför? Vad är syftet med det? Budskapet, filosofin bakom det? Fall in i ramen helt enkelt. Blen av alla. Jorden är rund. Rulla på. Jorden är rund. Det är alltid gott för brudar. Det är sant. Så. Okay, det är lite klisché, men vad fan. Men det är gött. Men det görs inte så mycket i Sverige sådana videos. Det görs inte så mycket i Sverige sådana videos. Vi tänkte vi kör det rejält istället. Liksom. Så gangster är vi. Det låter bra. Yeah. Tack så jättemycket för att ni kom. Det är Gubb med Kalle P. Det rullar på. Blå. Yeah. Det rullar på, det rullar på. Alltså Kalle P. Det rullar fram. G-U. C-P. Illicit business. Så vi rullar fram. Jag rullar fram med mycket i min hand. Tung som en pansarvagn. Jag dansar fram. Lugnt jag sansar man. Vill du chansa man? Spela gangster man. Spela dum eller ball. Jag kan bli ganska kall man. Gå lös med danska skallen. Jag blir seriös som handskar på handen. Hur fan ska luffare toppa det här? Kunna rocka så här när jag hänger i luften som en smocka på väg mot käken. Jäkligt säkert. Ingen klocka när vi väger. Dräker fram. Zam zam som en transam. På detta bland band. Med Kalle mannen. Och alla faller det bland blam shit. Det bland blam shit. Så slå ett, ett, två. För det kan bli vanskligt. Och gå rätt fett då. Pipa när vi skivar. Visa med pipa från en häckler. En kål blir inte bättre ändå. Nej. Vi knäcker och så. Men det är alla fötter som slår. Så nu vi skvätter en tår. För år 2060 år. Fuck jag sagt det här så många gånger nu mannen. Så bara glöm det. Det går la an. Både rullar fram. Det får la gå. Både rullar på. Det går la an. Både rullar fram. Det får la gå. Både rullar på. Tumma på. Dessa snubbar två, steppa klubben och bättan gubbar och G-U-C-P, G-B-G-A-B. Alla fötter har det. Ni kan kalla mig Kalle P eller CP-skråk. Har varit där sedan 83, en rätt så trevlig stråk. Vi fattar som fan, har inte ens spänn. Kunde ni göra det? Jag gubb, två underbetalare. Snubbar som snubblar omkring utan någon kompass. Kompis, kom snabb kontrast. Göteborg, stock och kontrakt. Ingen fara, snubbar blir blåsta ändå. Hela världen vet hur mycket som slutar låta så hård. Fitta, för den här skiten har jag väntat i år. Kämpat i år, helt plötsligt. Vi vill alla sänka min båt. Men jag är van vid att allting skjuter sig. Det enda som jag räknar med att livet sluker mig. Så jag tar ett steg fram och sedan två tillbaka. Släpper ett mixtape man, vill sedan få betalt. Börjar bli bitter men det är en fånig sak. Finns ingen chans att någon slår vårt lag. Det går la an, det rullar fram. Det
fulla gå, bara det rullar på. Vi kollar an, bara det rullar fram. Vi fulla gå, bara det rullar på. Tumma på, dessa snubbar två. Steppa klubben och bättre gubbar å. G-U-C-P, G-B-G-A-B. Alla fetter har det. Jag ser en ny dag som gryr, men samma skit som styr. Fy fan vill spy på gammal skit som ny. Vill ha en bil, vill ha en garia och driv med stadiga flis på fickan. Vill ha mitt mania, vill ha mitt pris. Mitt mecka checka, vill ha en vecka kort. Utan att behöva beckna något, äta flott. Däcka bort i läckra slott, kort och gott. Vila som en hardshot, vila, vila omlott. Slida på min komplott som nåt. Ingen gjort förut, tog förut till slut. Bara tack för givet mannen. Sakteligen du blir brakt om livet. Om du sannoliken mannen. Facka mig om tjärnen. För här är min fucking värld. Tillika min fucking svärg. Jag bär och klär med flär som kärkadän. I dessa tider ser de flesta lider. Men vi pressar skivor och vi stressar vidare. Det går att an, bara det rullar fram. Det får att gå, bara det rullar på. Det går att an, bara det rullar fram. Det får att gå, bara det rullar på. Tumma på, dessa snubbar två. Steppa klubben och bättre gubbar å. G-U-C-P-G-B-G-A-B. Alla fetter har det.